Då säger du till din handläggare på Arbetsförmedlingen att du vill ha stöd och matchning från Haga Rekrytering. Vi har ju kompetenser i vårt företag som är speciellt inriktade på att titta på ditt CV och din bakgrund och din erfarenhet och skapa ett CV som ger en maximal effekt när det skickas till arbetsgivare. Det är arbetsgivare som motsvarar generellt sett de arbetslösa som kommer till oss. Det är inom restaurangbranschen, det är byggnadsbranschen, det är transportbranschen, det är inom vård. Även de stora områdena skulle jag vilja säga. Du behöver ha ett möte med oss när du startar. Handledaren har ett telefonmöte, videomöte eller ett personligt möte med dig. Går igenom vad vi ska göra för någonting, vad du behöver hjälp med. Fastställ ett schema där det står vad du ska göra de närmsta veckorna. Vilka länkar du kan gå in på, vilka företag du skulle kunna kontakta. Viss videoutbildning som vi har tillgång till och såna här saker. Saker och ting som är vettiga och som du tycker kan vara av värde för dig för att hitta ett jobb. Så fort vi har hittat någonting i vårt nätverk som motsvarar dina krav vad det gäller jobb, så kontaktar vi dig och ser om det här passar och ser till om det här funkar. Vi ser till att ditt CV är fixat och klart så att det liksom ger en bra bild av dig. Och presentera det för arbetsgivaren eller att du går dit eller hur du nu går till. Så att det är ganska enkelt och vi gör det här tillsammans med dig.